Hej! Är du nyfiken på att få veta hur det är att vara LIA-handledare hos oss på Yrkesakademins yrkeshögskola? Vad bra, för det är precis vad den här filmen ska handla om. Du kommer också att få träffa några av våra LIA-handledare och få höra vad de tycker. Alla våra LIA-handledare får gå en handledarutbildning. På den får du alla de verktyg du behöver för att LIAn ska bli så bra som möjligt för både dig och den studerande. Och kom ihåg, vi finns som stöd hela vägen. Du är viktig för oss. Vi har flera olika YH-utbildningar, det vill säga yrkeshögskoleutbildningar. Alla innehåller praktik som vi kallar LIA, lärande i arbete. I alla våra utbildningar varvar vi teori med praktik och det är här du som LIA-handledare kommer in. Målet med LIAn är att den studerande ska få lära sig yrket på riktigt och komma rakt ut i jobb efter examen. Men också att den studerande uppnår sina kursmål. Därför är du som LIA-handledare oerhört viktig för oss och för den studerandes utbildning och utveckling. Det är också viktigt för oss att LIA-perioden blir så bra som möjligt, både för dig, din arbetsplats och den studerande. Möjligheter från vår sida, det är definitivt att vi får träffa personen och känna av personkemin. Och vi tänker på framtida rekrytering, definitivt. Men vi vill också stötta utbildningen genom att erbjuda platser, vilket kan vara väldigt svårt idag. Framförallt med idéteknikområdet som vi arbetar i. Vi i vårt företag väljer att ta emot LIA-praktikanter för det första så vill vi såklart vara med att bidra till deras personliga utveckling, väcka ännu mer nyfikenhet och visa olika sidor ur branschen och vårt yrke. Men det ger också oss som företag möjligheten att få synas och visa våra positiva sidor och fördelarna med att vara anställda inom vårt företag. Som LIA-handledare så är det viktigt att tänka på att den studerande ska känna sig välkommen först och främst. Den ska känna sig inkluderad i verksamheten och att den ska vara en del av ditt dagliga arbete. Viktigt att tänka på som LIA-handledare är ju att förbereda sig inför praktikanten. Så att när den dagen kommer så är allting klart och färdigt. Och det som jag brukar trycka på, eller tycker på mest egentligen, att en praktikant måste ju ta för sig och inte bara hänga med och titta över axel när de andra arbetar. Förbered dig på att ta emot en studerande som om det vore en nyanställd. Se till att informera din arbetsplats om att en studerande kommer, att det finns ett arbetsschema, inloggningar och eventuella arbetskläder. Se också till att den studerande känner till era riktlinjer och policies. Du behöver också försäkra dig om att det finns någon som kan ersätta dig om du skulle bli sjuk. Vi tecknar ett avtal med alla våra LIA-platser. I den står vad som förväntas av arbetsplatsen, dig som handledare och den studerande. Men också vilka försäkringar som gäller och de mål den studerande ska uppnå i kursen. Det är viktigt att du som handledare är tillgänglig och regelbundet stämmer av och ger den studerande feedback. När LIA-perioden är över kommer du att få lämna ett omdöme. Det används sedan av utbildningsledaren för att sätta betyg i kursen. Om du har några funderingar, frågor eller om någonting händer under LIA-perioden är det jätteviktigt att du kontaktar utbildningsledaren på en gång. Det bästa med att vara LIA-handledare tycker jag är att få vara en del i den personliga utvecklingen hos den studerande. Du får vara med, handleda, komma med tips, bolla och utbyta idéer och tankar kring vårt yrke. Och det tycker jag är väldigt lärorikt även för mig som har varit i yrket en längre tid. Jag tycker det är jätteroligt att vara LIA-handledare. Det är väldigt utvecklande för egen del och även för att se praktikantens utveckling. Så gör så, bli LIA-handledare du också. Hoppas att du har fått en bra inblick i vad det innebär att vara LIA-handledare. Välkommen till oss!